Hej och välkomna alla mina vänner, hur mår ni? Jag heter Adnan, jag är 10 år. Jag vaknar upp vid morgonen, vid 7 tror jag. Sen äter jag frukost, jag tar på min skoluniform, sen kommer min skolbuss och jag går till skolan med bussen. Varje dag går jag till min skola som heter Kolmie. Första grejen i morgonen, jag läser min assir och det går jag till breg och sen breg som är rast. Sen efter det går vi in i klassen, vi läser Koran, sen vi går och ber och sen äter lunch. Varje dag äter man lunch här i skolan och sen man går in i skolan. Skolan är ungefär 2,5 timme har man skola. Och skolan man lär sig alla grejer. Och sen skolbussen kommer tillbaka, någonstans 15. Och sen går vi hem. Och sen när jag kommer hem, jag tar min kutub. Jag går till den närmaste masajidska. Jag är uskad, jag ber. Så jag läser med assir i lugn och fred. Efter det går jag hem. Jag går hem, jag vilar. Jag gör mina skoljobb. Sen jag äter middag vid 18 vid maghrib. Sen jag läser med assir igen. Sen jag går och duschar. Sen jag går och sover. Och sen jag står om och om igen.